Hej, vad kul att du hittade hit. Josefin heter jag, jobbar på Skaffkalk med att hjälpa alla våra kunder igång. Och vi har skapat en serie klipp där jag enkelt går igenom steg för steg hur Skaffkalk fungerar. Så det är bara att hänga på så börjar vi på en gång. Nu ska vi kolla på hur du navigerar dig i Skaffkalk och vad alla ikoner används till. Klicka på starta projekt och du hamnar i våra 3D-verktyg. I mitten ser du ritbordet där du skapar dina ställningar. Ikonen i mitten visar vart just centrum är. Du kan navigera dig med hjälp av navigationsmodulen. Det är enklast att bygga uppifrån och där hamnar du genom att klicka på y-axeln. På vänstra sidan kommer alla objekt dyka upp under tidens gång. Här kan du välja om du vill ha större ytor att rita på. Längre ner hittar du en knapp där du kan få upp materiallista och även ladda ner din modell i IFC. Det finns en hamburgermeny längst upp där du hittar flera olika funktioner, exempelvis ångra-knappen. På sidan om alla funktioner hittar du även snabbkommandon för funktionerna, exempelvis command Z för att ångra. I mitten längst upp finns alla funktioner som behövs för att bygga ditt projekt. Första knappen är markera. Nästa kan du använda för att ladda in en PDF. Tredje ikonen används om du vill bygga upp en mark att ha byggnad och ställning på. Både rak och lutande mark finns. På nästa ikon hittar du både byggnadsformer som rektangel, polygon och cylinder, importera IFC och hämta byggnad från karta. Vi kommer gå igenom alla funktioner i senare videos. Näst sista ikonen är där du hittar dina olika ställningsalternativ. Vanligt fack, inklusive exempelvis lastbryggor, Stockholmsställning eller så kallade passagefack, trappor och Skaffkalk Auto som används för att generera ett förslag runt din byggnad eller för att få ut ett anbud fort. Sista ikonen är ett mätverktyg som du kan använda för att sätta ut mått. Lite till höger finns det två olika vyer, boxvy som vi bygger i och komponentvy som används när du ska in och justera ställningen på komponentnivå eller om du vill se hur ställningen ser ut i verkligheten. Spara-knappen hittar du lite till höger. Skaffkalk sparar ditt projekt var 30:e sekund automatiskt, men du kan även klicka för att säkerställa att inget försvinner. Om du har frågor finns det en hel Skaffkalk Academy att tillgå och även kontaktuppgifter till oss. Det hittar du genom att klicka på frågetecknet. När du skapar ett projekt är det viktigt att du fyller i information nedan. Välj eller skapa en projektmapp. Sätt ett namn på din beräkning. Sök upp rätt adress och välj när du ska montera och demontera din ställning. För att kunna få ut rätt beräkning behöver vi även veta vilken vindstandard som gäller hos dig, referensvindhastigheten, terrängtypen och marktypen. Sist men inte minst kan du välja om projektet ska vara publikt eller privat. Om du väljer att det ska vara publikt kan du kopiera en länk som du kan skicka till dem du vill ska ha möjlighet att se ditt projekt i 3D. I nästa video får du lära dig hur du skapar en enkel byggnad i Skaffkalk.